det hela. I den här säsongen av Vem tror du... Men herre min gud i himlen. Han sätter ut en belöning på Gustav Vasas huvud. Och släkthistorier skrivs om. Wow! I kvällens program söker Siv Malmqvist sina rötter. En av de mest spektakulära händelser som din anfader var med om. Ja, det räckte inte med att han tyckte om att umgås med pigor. Han tyckte om pengar också. Ja. Loshundskuppen. Han var 22 år gammal när han deltog i ett uppbåd av bönder som hade upptäckt att Karl den XI:s hela krigskassa från de skånska krigen kom farande förbi och stannade vid Loshundskyrkan. Tunnor med pengar. Alltså Pippi Långstrump hamnar långt i bakgrunden här. De överföll det här och tog hela silverskatten och kopparskatten också. Det var alltså miljoner. Och de här kopparplåtarna, de minsta utav dem vägde 1,5 kilo och var så här stora. Så att det krävdes rätt mycket styrka för att bära iväg med kopparmynten. Den här Loshundskuppen, den ingick ju i den krigsverksamhet som snapphanarna bedrev. Snapphanarna? Ja, och det tycker jag att man skulle ta frågan om som verkligen är expert på detta. Jag vet en historiker som heter Kim som du borde prata med. Så ska du få reda på många spännande saker om striden mellan Sverige och Danmark på 1670-talet. Mm. Det är det. Han har nu tagit sig till Spara Kullagård i Östra Göinge för att träffa historikern Kim Kinselius. Så ska jag berätta om din anfader. Ska vi slå oss ner och börja prata lite? Ja. Vad trevligt att få träffa dig här och få berätta om att vi skåningar är väldigt stolta över om vi har en snapphane som anfader. För att om man har en snapphane i blodet, det står ju för att man är stark, självständig och vågar stå upp för det som man tror på. Och du vet väl att du har en väldigt stor snapphane bakom dig. Va? En Per Persson. Sivs mormors morfar, soldaten Johan Hindrik Hagmans mormor, hette Katarina Wallersten. Katarinas morfar, Bengt Sudessons tredje fru, Karin Erengisdotter, var dotter till Ann Gisler Cavallius och Kerstin Jonsdotter. Vi är nu tillbaka till slutet på 1600-talet. Kerstins bror, Bengt Jonsson, var gift med Kerstin Persdotter. Kerstins pappa var den kände bondeledaren och snapphanen Per Persson den äldre. Även Kerstins bror Per Persson den yngre var snapphanen. Han fick pardon och blev frälsefogden. Och han var inte vilken snapphane som helst. Han var en ledare. Han var en bondeledare. Han var häradsman. Och dessutom så var han ledare för den grupp om 6 män som tog sig ifrån Hunjarum till Landskrona för att anfalla Karl den XI:s krigskassa i Loshult som hade blivit stående där. Loshult? Ja.
Visst är det häftigt? Men, så jag har en anfader, en till som har varit med om den här kuppen. Ja, oh. Så din anfader var en stor snapphane, så du ska vara mycket stolt över den. Åh, du var stolt över det, jag snodde hela prinskassan. Nej, ja, men det här var ju pengar som Karl den XI hade lagt beslag på. Tagit kyrkguldet och ja, beskattat bönderna. Så när de la beslag på skatten så var det egentligen sina egna pengar. Ja, bra. Bra gjort. Ja, så han var ingen stråträvare. Snapphanar var ett skällsord som den svenska staten använde av stråträvare, bönder och styrkor som stödde eller deltog på den danska sidan i de dansk-svenska krigen. Under den danska tiden hade de skånska skogsborna fått vara i fred med sina lagar. De betalade sporadiskt sin skatt och jagade i kungans skogar. Situationen förändrades radikalt efter freden i Roskilde 1658, då Skåne, som tillhör Danmark i nästan 300 år, tillför Sverige. Ständiga sammanstötningar ägde nu rum mellan snapphanar och svenskar. Just nu sitter vi då på Sporrakulla gård, som var en känd gård och har funnits sedan 1500-talet redan. Men på 1600-talet då så bodde den en bondehem som hette Bernt Oredsen, som gömde snapphanarna mot svenskarna. Och han blev till och med dömd av svenska kungen för att han hade hjälpt snapphanarna. Oh. Och sen då så beordrade de ju nedbränning av hela Örkeneds socken. Nej. Och Sporrakulla gård klarade sig för att bonden, han var så smart. Så han satte risknippen runt hela gården, lite fuktiga. Så när han tände eld på dem så blev det en svart bolmande rök som syntes på långt håll. När de svenska soldaterna såg det här, så vände de. Och så red de till nästa gård för att bränna ner. Det var bara två gårdar som klarade sig, Örken i socken. Och resten blev nedbrända. Och det gjorde att i våran tid, när 500-kronorsedeln kom på 1980-talet, så vägrade folket i Lundsboda, som då var centralort där i Örken, de vägrade befatta sig med den här sedeln. Jag vet inte om det är så fortfarande faktiskt. Alltså, det är otroligt, det är flera hundra år efteråt. Men jag förstår dem. Ja. Förstår dem faktiskt. Jag har något spännande att visa dig. Ja. Ska jag visa dig vad som finns här på gården? Ja. Kom. Och här inne har jag något spännande att visa dig. Som har en snapphanarfader. Här. Gömde de snapphanar. Här. Ja, kan du tänka dig? Här fick de hoppa ner när svenskarna kom. Kan du tänka dig hoppa ner där? Fast det gjorde man ju klart. Hade man döden i nacken så hoppar man nog. Ja, absolut. Men vad djupt det. Och normalt så syntes ju inte det här hålet så som vi ser det nu. Utan man hade ju matta på sig, bord och sånt som stod över. Så att inte det skulle anas. Ska vi gå ut och värma oss i solen lite? Mm. Vi ska berätta lite mer om era saker för dig. Vi skulle tala lite också om hur de straffade snapphanarna. Och snapphanarna var ju vanliga människor som du och jag. Det är bara det att de slog för sin frihet, som jag sa tidigare. Men om de tog dem till fånga då så dödades de. Och hade de tur då så blev de halshuggna. Eller hängdes. Ja. Jag säger att tur, för att oftast då så rådbråkade snapphanarna. Det låter lite svårt, men det innebar att de slog sönder alla ben i kroppen på dem först. Jo. Och sen så hugg de huvudet av dem. Oh. Satte upp huvudet på en påle. Och sen så styckade de kroppen och så slätade de in kroppsdelarna i ett stort vagnshjul som då sattes upp på en påle. Och både huvudet och kroppen då sattes upp ut efter vägen för att skrämma alla folk. För att då inte hjälpa snapphanarna helt enkelt. Ja, det är grymt. Men det är inte det värsta. För det värsta var att de torterade dem med upphettade järnstänger. Och sen när de har gjort det så stack de in det här spettet i analöppningen. Genom kroppen och ut genom näsan. Nej. Och så slog de ner stolpen i vid sidan av vägen. Då skulle jag väl halshuggas istället. Ja, det skulle jag också. Det hade gått snabbt i alla fall. Ja. Ja.
Gode Gud, vilka grymma historier jag har. Hemskt mycket tack för dina berättelser. Det har varit otroligt. Tack så mycket.